mycket välkomna ska ni vara. Jag känner att det här kan bli något riktigt trevligt, eller vad tror du, Glenn? Det här kan bli riktigt underhållande fotboll idag, tror jag. Tremolina. Misimovic. Där är en frispark. Ni är hjärtligt välkomna till en förhoppningsvis spännande match. Strömblad och Hussein på plats i kommentatorsboxen. Ja, den här matchen har alla förutsättningar för att kunna bli hur bra som helst. Så är den här matchen igång och hoppas det blir kul att titta på. En bra passning från Torres. Misimovic. Tremolina. Cahill. Tulalan. Se hur bra han tar bollen. Han kom förbi försvararna. Försvaret läser den där bra. Cahill. Han faller inte där. En bra touch och bra inlägg kan skapa möjlighet. Han tappar ut den här bollen över linjen. Bollen går till inkast. Lucinic. Ingen press på honom, men ändå tappar han bollen. Inkast av den där igen. Där kommer ett inlägg. Vänta målvakten. Den passen når inte fram. Tremolina. Här kommer Thierry Henry. Flacka inkast. Är alltid de bästa att skarva vidare med huvudet. Snyggt inspelat. Starkt försvarsarbete. Ser bra ut. Målvakten kommer bra i den situationen. Han kommer perfekt. Tulalan. Diawara. Dabo. Tremolina. Henri. Han var hungrig än anfallaren där. Det finns många spelare som har bra inkast. Får dit inlägget i straffområdet. Bollen går till inspark. Står i vägen för den passningen. Försvararen ligger rätt och stressar honom till att tappa bollen över linjen. I den situationen blir det inkast. Fernando Torres får bollen. Tulalan. Diawara. Misimovic. Tremolina. Här kommer Thierry Henry. Den går till hörna. Makoum. Diawara. Cahill. Lovande! Den blockerar han. Bollen går ut i hörna. Misimovic. Makoum. Cahill. Han tog den snyggt. Forlan. Lucinic. Han böjer in den i straffområdet. Det inlägget gick bara till försvararen. Arteta. Hade det där en grov miss? Ja, det där kan han inte vara helt nöjd med. Makoum.
Diawara. Koulalan. Dabot. Makoum. Dabot. Försvaren tar hand om det inlägget. Bröt passningen. Arteta. Fordham. Vucinic. Han tar sig framåt. Härligt skott. Fel sida om stolpen. Han gör ju allting så bra utan avslutet. Det är Henri som driver igenom. Vucinic. Frispark dömt. Härlig boll där. Diawara. Bra brytning. Misimovic. Dabot. Makoum. Bollen går ut till inkast. Där står han i vägen bra. Det är bra tackling, men bollen ligger fri. Arteta. Vucinic. Försvarsspelare plockar bollen från honom. Cahill. De tappar bollen. Koulalan. Misimovic. Det är en fröjd att se honom. Han är en riktigt fin spelfördelare. Ja, det syns ju på alla de andra spelarna i laget att de vet att när han har bollen så händer det något. Tremolina. Bollen till Henri. Misimovic. Den går ut. Det är hörna. Diawara, Misimovic, Tremolina. Här kommer Thierry Henry. Domaren låter dem spela vidare. Och här har vi en frispark. Här kommer Thierry Henry. Vucinic. Gick snyggt fram där. Det är en bra rensning. Inkast på offensiv planhalva. Koulalan. Makoum. Här kommer Torres. Försvararen tappar där. Dabot. Arteta. Vucinic. En bra rensning av målvakten. Här kommer Thierry Henry. Tremolina. Nu har man inte koll på bollen längre. Försvaren pressar ut honom över linjen. Det blir inkast. Cahill. Makoum. Dabot. Han ser ut som han snubblar till, men han står på fötterna. Det är bra pressat av försvararen som får ut honom över linjen. Det blir inspark. Cahill. Det blir frispark. Försvararna har problem nu. Marquisio. Nu släpper de bollen som de ska. En perfekt och ren brytning. Fordham. Han ligger precis på gränsen, men han blir avvinkad för offside.
Marquisio. Follan. En fin frispark. Henry. Cahill. Diawara. Makoum. Misimovic. Stoppa passningsspelet. Lucinic. Här kommer Thierry Henry. Misimovic. Blickarna på Fernando Torres. Det är en bra svepande boll. Här på volley. Den där är ju över. Ja, han får foten alldeles för långt under bollen. Makoum. Fernando Torres. Dabo. Domaren tar en frispark. Tulayan. Marquisio. Där blir inkast. Han har inte 100 koll på bollen där, trots en bra tackling. Här kommer ett nytt inkast. Makoum. Dabo. Makoum ut i hörna. I vägen för den passen. Tremolina. Misimovic. Här kommer Thierry Henry. Henry tar hand om den passningen. Arteta. Och det är försvararen som vinner den duellen. Misimovic. Diawara. Här kommer Thierry Henry. Fernando Torres får bollen. Här kan det bli farligt. Han får palma på den. Där är klar frustration efter att ha missat det skottet. Det blir en spark. Lucinic. Fin boll där. Den får han in bra. Arteta. Ja! Här kommer ett mål i slutet av den första halvleken. Någonting att verkligen ta med sig till pausvilan. Ja, nu får ju självförtroendet en rejäl kick åt rätt håll. Vi går igen. Andra halvlek är igång. Diawara. Misimovic. Tremolina. Här kommer Thierry Henry.
Det kommer bli en inspark. Forlan. Lucinic. Bra boll framåt. Lanús. Denicelis. Forlan. Mycket bra släppt. Marquisio. Ingen adress på den passningen. Det kommer att bli inkast. Makun. Här kommer Torres. Misimovic. Det är Henri som driver igenom. Diawara. Tremolina. Torres. Han håller i den bra. Lucinic. Försvararna står vid sidan av och släpper förbi honom. Han får in den där bollen. Han tar den med huvudet. Det syns att han har satt den tidigare i matchen. Ja, han är skottvillig den här killen, kan man lugnt säga. Kiel. Han har bara målvakten kvar och överlista. Hoppas han hade koll på det där, för han såg ut att vara på rätt sida. Tremolina. Bollen till Henri. Där måste vara läge för att slå ett bra inlägg. Ett perfekt inlägg. Där får han verkligen sträcka på sig. Ja, den här målvakten, han håller fortfarande nollan. Han har en bra dag. Cahill. Dabo. Här kommer Torres. Han kan inte ta bollen från honom. Han kommer inte förbi den starka försvararen. Han tappar den bollen över linjen. Ska han sätta igång med ett snabbt inkast? Få fram den bollen från sidan. Henri! Nej, det där ska ju vara kvittering. Han nickar den ner till kompisen. Den krossen tar försvararen. Marquisio. Kiel. Perfekt skott! Han gör mål! Ökar på sin ledning och visar helt klart vilket lag som dominerar den här matchen. Ja, det är en fröjd att se. Vilken teknik och vilken avslutning. Misimovic. Kuhn. Dabo. Han sätter in ett inlägg i straffområdet. Det blir inspark av det där. Cahill. Här kommer Torres. Denicelis. Lanús. Cahill. Slår den vidare. Lucinic. De hittar varandra mycket, mycket bra. Det är ett excellent passningsspel. Arteta. Försvararen stöter i rätt läge. Tremolina. Bestämd rensning. Misimovic. Cahill. Här kommer Torres. Här kommer glidande på sidan. Lucinic. Forlan. Cahill. Lanús. Det är precis här man ska göra. Läckert passningsspel. Misimovic. Den bollen tappar de. Henri. Kommer ett inlägg från honom. Men de måste ha bättre fantasi om de ska komma igenom. Toulalan. Dabo.
Nej, fin tackling, man får inte kontroll på bollen. Dabo. Makun. Blickarna på Fernando Torres. Han går in bra, men bollen studsar ifrån honom. Vi får en hörna. Det är en varnad spelare som blir utbytt. Han vill inte riskera en utvisning. Ingen press på honom, ändå tappar han bollen. Här kommer ett inkast. Där kommer ett inlägg. Där bröt han anfallet. Dabo. Fernando Torres. Pizarro. Det är Torres som bryter passningen. Forlan. Rolfes. Bra passningsspel. Forlan. Dabo. Castro. Tulalan. Här kommer Torres. Pizarro. Nu är faran över. Inkast dömt. Fernando Torres får bollen. Han får in ett inlägg. Försvaret läser den där bra. Forlan. Arteta. Kommer in bra i den här kampen, men inte riktigt koll på bollen. Blickarna på Fernando Torres. Han letar efter sina medspelare. Arteta. Hummels. Arteta. Inlägget är blockerat. De menar att det var hörna. Domaren håller med. Han får upp en hand. Ett bra inlägg. Bra, tungt skott. Målvakten styr ut den till hörna. Ja, det är synd att vara för stygg här. Det är första räddningen han gör. Den går till hörna. Det är nick. Den där fixar målvakten bra. Där får han bort den utan större kontroll. Ja, det där är bra gjort. Här kommer Torres. Det är Henri som driver igenom. Pizarro. Han chippar in den. Det inlägget tar målvakten. Marquisio. Han lyckas lura försvararen. Lanús. Fernando Torres. En bra pass. Den går in! Det här är en joker som tränaren får in i matchen. Ja, det här är målvakten chanslös. Den tar precis en ribba. Nu vill han inte vinna matchen. Han byter in en försvarare när de ligger under. Nej, jag förstår inte vad han tänker på riktigt. Vill han någon hedersam förlust, eller? Han får fantastiskt tryck. Nära att sätta den där. Ja, han gör det ju fantastiskt bra fram till själva avslutningen. Där är en bra brytning. Nu rullar bollen fint.
Mycket bra skott. Ett avslut som han inte är helt nöjd med, va? Nej, det där var inte bra alls. Fem minuter kvar på matchklockan. Han vinner inte riktigt bollen där. Fin brytning. Nu, det här laget flyttar verkligen runt bollen på ett mycket fint sätt. Ja, snacka om att spela fotboll. Rytmen är perfekt. Kan han hugga dit den? Det inlägget gick bara till försvararen. Där får en frispark ett ganska bra läge. Domaren pratar med spelaren istället för att varna honom. Ja, jag tycker det är god feeling för domarna. De behöver inte vifta med korten hur som helst. Tränaren vill ha in nytt friskt blod på planen. Hittar varandra bra nu. Ja, ser ut som han snubblar till, men han står på fötterna. Han släpper bollen bra. Nej, bra gjort. En lagkamrat som går iväg i en löpning. Vilken chans han missar. Ja, där borde han lyckat på ledningen. Nu måste spelet igång snabbt om de ska få till en målchans.